Jävla snygg! Kom igen! Vem ska komma in först, musiken eller Mohammed? Ska berget komma in eller Mohammed? Vi tar berget till Mohammed. Musiken, jag tror att han väntar på att ni ska starta. Han bjuder på det. Jag litar på honom.
Vilken låt var det? Jag uppfattar inte. Transporter 3. Det är den när han hoppar och gör en sån här grej med bilen, va? Jag skojar bara, det är lugnt. Det är lugnt. Jag försökte skoja till. Jag vet inte. Ska han hämta sin telefon, säger han? Eller ska vi ta en emellan? Vi jobbar på det. De jobbar på det. Är det din favoritlåt? Kabinetter. Jag har också en favoritlåt. Nej, jag glömt. Nej. Okej, be dem hämta din telefon. Ligger på Spotify? Transporter 3 heter den så? Förslag att vi går vidare i programmet och så gör vederbörande sitt program efter det övriga. Ja, vi tar det sist. Okej, bra. Det är aldrig hänt. Då tar vi nummer 163, Jakob Andersson. Kan ingen ta Barbie Girl eller något sånt där? Jakob Andersson. Han har den här. Din låt kommer inte att spela. Det är fel format. Kanske vi kan ta något annat? Vi ska lösa det här nu. Han behöver bara ge oss en låt så spelar vi den. Vi tar den ni hade och så får han göra sitt bästa. Har vi det i huvudet. Jag kommer inte att ta honom nu, han kommer lösa det. Han är från Varberg. Där spelar musiken absolut ingen roll, det vet vi. Okej, 3, 2, 1, go.
festivaler.